det är för en båt, vet ni det? Ursäkta mig. Nej, det är privat. Ja, ja. Det ser lite grått ut. Det är det. Jag trodde det var militärt. Nej, det är privat. Men vad är det för flagga där? Caymanöarna. Va? Caymanöarna. Cayman? Ja, Cayman Islands. Cayman Island. Var ligger de? Karibien. Karibien, okej. Okay. Det har jag varit. Okej, okay. Ja, det är så bra.
varför. Yeah.